Hallå allesammans och välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt. Det här avsnittet kommer bli ungefär som en del två till chinchillerna. För i det här avsnittet tänker jag att jag ska visa lite grann hur deras bur ser ut och vad de har där i. Hur deras rum ser ut eftersom att de bor i ett rum som jag beskrivit innan. Jag kommer visa lite grann vad det är som vi ger dem att äta och så vidare. Så att lite grann bara tala om hur de lever och hur de har det. Så kom igen, vi går och kollar. Så, då ska ni få veta hur våra chinchillor bor. Det här är deras rum. Så här är deras bur. Så här är det öppet längst ner. Och så har de två sandlådor. Där har vi en sån marmorplatta. Där har de sin toalett. Där har de en till marmorplatta. Ett hus som de kan gnaga på och bo i. En skål med mat. En till skål med mat. Jag vet inte, så en till marmorplatta, jag vet inte. Här de har varit på tapeten där bak, men det får man skita i. Ett till gnagarhus, sin vattenflaska på 1,1 liter och en hängmatta med vad som en gång var en bädd, men lite söndertrasad. Och här, och det är ingen fara, alltså katten och chinchillorna är kompisar. Här har de som en liten tunnel som de kan vara på. Där har de en pall de kan sitta på. Alltså har de inte trädar. Alltså grejen är att de har haft ännu mer inredning. Men som ni säkert ser här så. Alltså det är ju med tiden som de faktiskt biter sönder saker. Så att. Oj, nu ska jag stänga dem som inte springer ut härifrån. Och de håller sig faktiskt här. De är ju bra på att hoppa. Men de hoppar ju liksom inte onödigt högt. Så att. Ja. Jag tänkte nu efter. Så ska jag visa er vad de faktiskt äter för mat. Så att jag kan visa också vad de heter. Det där är Cookie. Det är hanen och han är kastrerad. Där har ni Velvet. Där har ni Silver. Där har ni Coco. Och den här gråa och, ska vi säga, den andra gråa i sandlådan där. Det är mamman och dottern. Och de har faktiskt inte fått namn riktigt än. Så. Vi får se vad de kommer få för namn. Så att så här bor de. I alla fall. Jag vet inte om jag ska berätta. Kring hur de bor. Det har inte jag fyllt på just nu. Jag brukar lägga också här. Eller någonstans. Jag har rengjort här nu. Så jag tänkte att när jag ändå skulle rengöra buren. Så kan jag lika väl passa på och filma. Då får ju Timotej hö också. Så de har ju det här. Det här är bland annat örter och timotej. Lite så här blandning. Ni ska få se maten de får sen. Men de får också timotejhö. Det kan jag också lägga ut här. Men nu har jag dammsugat och gjort fint. Jag tänker att det skulle se lite fräschare ut. Men ja, som sagt. De brukar ha. Jag har hittat typ som en sån bädd. Fast också med en båge. Så att det blir som ett litet hus. Det har de haft en i hörnet där. Och så har de haft en där. Så att det måste jag köpa nytt faktiskt. Men. Nej, men vet ni vad? Nu ska jag visa er. Vad de äter för någonting. Jag tänker. Jag vet inte hur jag ska göra. Den här inspelningen så mycket längre. Tänker jag. Så. Ja. Nej, men nu kör vi maten. Så, då var det ju dags för maten och alla de här andra tillbehören. Så det här är vår chinchilla-låda som jag kallar det för. Den är stor, det får plats mycket grejer i. Allt här tillhör chinchillorna förutom en påse. Den är inte bara deras utan den är lite grann till alla våra gnagare. Så jag kan börja visa upp den då. Och det är den här. Den här köper vi, den här är liksom anpassad, den ska vara lite allt i allo för alla gnagare. Men det här är som lite godissnacks, så det här får de bara någon gång lite då och då i mindre portioner. Men som sagt, vi ger detta till alla våra olika gnagare, men jag lägger det här så att vi har det samlat. Så att jag lägger ner den. Någonting annat som de får, nu är det här precis slut och jag hade sån jäkla tur att jag var i den butiken som vi brukar handla och hittade en full sån påse. Det är kort datum men det är 50% och det brukar gå åt
nästan en sån här typ en gång i månaden ish. Så det här är en utav vad man säger basgrejerna som de får. Här är en annan som jag brukar köpa också, som är för sin chilla och degusar. Och det här är bland annat liksom packat timotejhö. För chinchiller ska nämligen inte äta alfa-alfa-hö så som kaniner och marsvin ska, utan de ska äta timotejhö. Ska vi se, jag plockar ner den här. Så. Sen har vi den här. Det här är också som en gott påse för dem. För det här är lite blandat med lite grönsaker som ni ser där. Så det här är också deras lite gott blandning som de får ungefär kanske ja, en gång i veckan. Ish, en två gånger i veckan. Så att, och det var så jäkla tur, för ni ser att alla de här påsarna är nya. Och när jag spelar in den här nu så är det liksom den helgen som det är Black Friday. Och vi gör ju alltid påfyllning. Alltså varje månadsslut så åker vi alltid iväg och fyller på så gott det går, så mycket som det går till alla djuren. Och då var det ändå dags att fylla på, för att alla de här påsarna behöver jag köpa ungefär kanske ja, en gång var tredje månad. För att de äter ju inte så mycket, och det är ganska mycket i, och det är liksom bara 6 chinchiller. Och just den här månaden så var det dags att fylla på. Och då har man så jäkla tur att det är Black Friday, så att allt det här ni såg var liksom 20%. Och så den där påsen som var på 50%, alltså guldvärt. Det här är också min lilla kopp som jag använder för att skopa i deras matskålar. Som jag använder, ja, jag använder som skopa. Här ska vi se. Gud, förlåt, det är lite ihopklippt här. Men här har vi deras stora påse med Mesters pellets, eller vad man ska säga, till chinchilla. Det här är super bra foder. Lite svårare att få tag i affärer och så. Så att antingen så får man beställa, eller så får man kanske kolla med vissa butiker om de kan beställa in. Här har vi sen då. Här har vi deras timotejhö. Som är, förstår här. Alltså även då kaniner och marsvin kan äta det. Men timotejhö är framförallt bra för just chinchillor. Sen får de något. Det här får de inte ofta. Men alltså jag skojar inte hur mycket de älskar de här. Alltså det är de här. Det är Fitbit. Och det här är ju lite pressat kompakt. Alltså jag vill inte läsa så mycket. Det är väl lite blandat. Med typ, om man säger, vad heter det? Nu säger jag fel. Hö och så lite grönsaker. Det här, alltså den här gott, då får de, jag ser den öppnad. Då ser de ut så här, ser ni? Som små sådana här bitar. Och till exempel, säg att jag tar, oj, nej men gud, vänta. Sorry. Då tar jag en sån här bit. Bryter av så. Och så ger jag varsin chinchilla en sån här bit. Och jag skulle säga att de äter typ en sån här. Alltså en gång i månaden. Sen. Den här har de inte fått på väldigt länge. Det här är också en sån här lite gott grej. Som är för chinchilla. Lite blandat där med grönsaker och så. Den här får de inte ens. Alltså det är knappt en gång i månaden som de får den. Och sen till sist då deras sand. Det finns ju en massa olika sand som man kan välja mellan. Och jag har testat några olika. Jag vill inte testa, alltså man vill ju helst inte ge sig på för många olika versioner. För jag vet att det finns viss sand som inte är lika bra för chinchiller som annan sand. Men jag har upplevt att den här sanden, på mina chinchiller i alla fall, funkar jättebra. De får jättefin liksom päls. Och ja, jag har inte haft några problem. Och då har jag ändå haft den här sanden liksom större delen av tiden som jag har haft dem. Och det är den här. Den här sanden är det. Så den ser ut så här. Så. Den här.
vika ihop det. Så nu ska vi stoppa ner allting igen här. Jag tar de här största påsarna och viker ner. Så hoppas det kan bli lika snyggt igen som jag hade det. Den här som jag använder lite mer sällan stoppar jag där. Jag ska försöka se. Den här var väl lite på kanten. Så där. Sen kan jag lägga den här snett över så. Det fanns lite kvar den här, så att den här gör jag på först. Och lägger den där. Här lägger jag utfodringsskålen. Och sen precis så har jag den här snackspåsen, så den är blandat till flera olika gnagare, så får den ligga lite överst. Så att här har vi den. Alltså den här relativt stora chinchilla-lådan. Så att alltså det jag försöker göra är att jag tycker att det har funkat när chinchillorna äter en ganska varierande kost. Se till, alltså det finns ju en hel del att välja på. Jag generellt känner att, alltså ska jag köpa foder, så vill säga torrfoder till mina katter. Ska jag köpa torrfoder till Bubba, våran hund. Ska jag köpa liksom torrfoder, eller hur man ska kalla det, till kaninerna. Och ska jag även köpa sånt här torrfoder till chinchillorna. Jag väljer att ta de lite dyrare påsarna. De är lite dyrare prisklass. Absolut, det blir ju mer kostsamt, det blir det ju. Nu börjar jag som sagt bara fylla på detta. Då fyller jag ju på hela. Skulle det vara så att någon av de mest väsentliga påsarna tar slut, ja då får jag köpa in en. Men det, de brukar liksom ta slut ganska samtidigt eller sådär. Ja, förutom den här lilla då. Men ja, jag behöver kanske köpa in allt på nytt som sagt. Varannan, var tredje månad ungefär. Och eftersom att jag köper det så sällan, så ja, det blir som sagt lite dyrare sammanlagt, för då köper man också så mycket allt som allt. Men jag har tyckt att det här funkar väldigt bra på dem. De håller sig, så vitt jag vet, väldigt friska, väldigt pigga, aktiva. De ser liksom hälsosamma ut i kroppen, i pälsen och ja, måendet. Så att det är det här som jag väljer i alla fall att köpa till mina chinchillor. Och det är det här som jag tycker har funkat väldigt bra för dem. Jag vill ju alltså att alla mina djur ska ha den absolut bästa, mest optimala livsstil jag kan ge dem. Och det är inte bara hur de lever och bor eller hur jag tar hand om dem och hanterar dem. Det är även liksom vad jag ger dem för utbud i för kost och äta. Jag kan säga så här, någon gång vill man ge dem riktigt, alltså så här supergott gott, utöver de här andra sakerna som ni såg, så kan jag sticka till dem med ett torkat russin vardera. Och det får de också så här typ en gång i månaden. För russin är ändå väldigt sött, men man kan ge dem ett litet russin ungefär en gång i månaden. De kommer att älska dig. Jag har även testat att ge dem varsitt litet blåbär, och det får de också en gång i månaden. Man ska försöka att inte ge dem för mycket av liksom våra frukter och grönsaker och så. Och sen finns det saker du absolut inte ska ge dem. Du ska hålla dig helt borta från liksom blöta frukter, såsom vet, jordgubbar eller gurka eller alltså, för att chinchillor, som sagt, de ska ju inte bli blöta på pälsen, och äter de för blöt konsistens på mat så kan de bli väldigt dåliga i magen. Det är därför det krävs liksom mycket fibrer och sånt för dem. Så att ja, jag försöker så gott jag kan att ge dem en bra variation och en bra livsstil, en bra koststil. Och jag hoppas att det här kanske hjälpte några, inspirerade några, gav lite tips till någon. Och sen kanske det finns absolut de som kommer tycka liksom nej, men det här, så här tycker inte jag att du ska ge dina chinchillor och så vidare. Det är väl lite grann, jag tror att man alltid kommer säga lite olika på skötselråd hos alla djur. Sen finns det ju saker som är verkligen big no-no generellt liksom, som verkligen är jättefel, typ som att ge
choklad till hund. Alltså förstår du vad jag menar? Men som sagt, det här är saker som jag liksom ändå vet är till för dem. Det är som gjort för dem. Och än så länge det funkar jättebra för mina chinchiller. De är jättevälmående. Så att ja, jag hoppas att det här var lite grann det ni önskade från del 2 på det här med chinchillerna. Så först fick ni en presentation om dem, hur de generellt är som djur, hur de är som husdjur, beteenden och sånt, lite grann skötsel. Och nu då fortsättningen på hur de bor hos oss, hur jag tycker det är kanske optimalt att låta dem bo. Har man inte möjlighet att låta dem bo i ett rum, jag vill också poängtera detta, har man inte möjlighet att låta dem bo i ett rum så som vi har, så tycker jag i så fall att då får man se till hur många chinchiller har man och hur stor bur har man. Säg att man har de 6 som vi har, men man bara ska ha dem i en bur, då tycker jag att man ska skaffa en bur som är åtminstone dubbelt så stor än den vi har. Men de har visserligen haft en ännu större bur, de har haft en bur som har varit hälften högre till, men den buren var vi tvungna att använda till annat syfte. Och sen har jag känt att eftersom att de är i buren halva tiden och de är utanför buren halva tiden, de har gott om plats, gott om space att röra sig, och det verkar som de trivs ändå. Så att jag känner inget jätteakut måste att skaffa en ny bur just nu. Just sådana jättestora burar är kostsamma, och det ska man veta också, att lyckas man inte hitta något jättebra kap, liksom begagnat i bra skick ändå, för att som sagt, chinchilla kan vara lite känslig, så jag tycker ändå att man ska skaffa fräscha burar. Jag föredrar för det mesta att köpa nya burar, framförallt att det är sådana stora, så att man vet att de är hela och ja, i bra skick, bra kvalitet. Men som sagt, om man inte har möjlighet att ge dem ett rum, vi säger att den buren som man har där, den tycker jag är optimal för max 2 chinchiller, max 2. Har man fler chinchiller så tycker jag definitivt att man ska ha en större bur, om man bara kan ha dem i en bur. Och det är jätteviktigt, de måste ha en höjd, de gillar att hoppa, det är liksom det är djur som gillar att vara lite klätterlevande. Men i så fall får man också tänka på bredd, så att jag har ju försökt att bygga upp med olika våningar så att de har och liksom har lite inredning. De brukar ha lite mer gnagarsaker, lite mer leksaker. Nu blir det påfyllning på det här, så att i så fall nästa månad så kommer jag fylla på ytterligare med mer leksaker för dem, lite mer kojer och boenden och sånt. Men jag känner att de har ju det bra, de har ju så att de klarar sig, för att de behöver stimulans, de behöver aktivera sig, de behöver gnaga på saker. Därför är det jätteviktigt, så som jag hade med till exempel 2 gnagarhus, för annars så kommer de börja gnaga på inredningen. Så som när de här hyllplanen som var i buren, att de är utav plast. Och det skulle vara väldigt tråkigt om de bet sönder de hyllorna. Så att jag har haft väldigt tur att jag liksom hela tiden haft olika stimulanssaker, leksaker, gnagarsaker som gör att de har gått på det och låtit hyllplanen vara. Så att ja, det är lite tips och råd från mig i alla fall, att det är väldigt viktigt att ge chinchiller. De behöver ganska mycket utrymme, så att det kommer att kräva stora burar. Alltså som sagt, den buren som vi har, det tycker jag är i minsta mått, och det är för 2. Om man inte då, jag vet, jag bara upprepar mig nu, men ja, jag vill bara att det är jätteviktigt att poängtera att man vet vad man ger sig in i med chinchiller, att de behöver mycket utrymme. Sen, jag kan säga en annan sak. Absolut så funkar det att ha chinchiller generellt löst. Vi säger att man har dem bara i ett rum och man bygger lite olika hyllplan och sånt, så att man liksom inreder och gör nästan som ett rum till en bur. Det kan man också ha, absolut. Jag skulle däremot inte rekommendera, typ så som vi har, att om jag hade haft mina lösa helt och hållet här i huset, då hade de ju kunnat hoppa emellan grindar och sånt, som gör att ja, Bubba hade kanske fått tag i dem och så vidare. Så att det beror ju också, du får kolla lite grann hur du bor och så. De här är ändå duktiga på att hoppa. De har lätt för att skada sig också. Och de som sagt, de är också lättstressade. Så att ge dem tillgång till kanske hela ens hem kanske kan bli också lite för mycket påfrestning för dem.
Så att därför så tycker jag ändå att man ska ge dem i så fall ett enskilt rum. Så att de ändå får den här lite grann lugn och ron och så. Så att yes. Skitkul att få visa er lite grann som sagt om pälsdjur. Lite gnagare. Så att det kommer komma mer utav det av andra arter. Men until next time. Ha det fint allesammans. Hejdå.